Nikitinek och så Brännström med skott i mål. Vilken träff han fick, Erik Brännström. Tryckte dit en högt upp i krysset bakom Melnikov. Såg lite billigt ut kanske. Såg inte ut som han var skym. Men riktigt bra träff för Brännström. Och då är Sverige då åter i ledning. Erik Brännström på pass från Filip Estelund. Backmål. Så ser ni också nummer 6 på isen igen, Timothy Liljegren.